Come look, duck on. Nej, jag tycker inte om gas. Det är helium. Ja. Är det ljudet? Ja, men det... Det var det för. Smäll nu. Ja. Då kommer du ju aldrig kunna gå i närheten av bil. För det är fullt med luft. Jag har sett saker på internet. Ja, du väljer att separera dem. En bilder på gas. Det är... Kutta någon. Andra killen. Skjuta! Ah! Snyggt!